Malin Gramer har köpt hus, dit flyttar hon med familjen. Programledaren Malin Gramer med familj har hittat drömboendet. Nu avslöjar hon sina tankar om inköpet. Vi har hittat ett hus, skriver hon till Hänt. Den före detta Paradise Hotel och Love Island programledaren Malin Gramer, 44, och maken och musikproducenten Carl Falk, 42, bodde tidigare tillsammans med sina barn i en lyxvåning på Östermalm i centrala Stockholm. Nu kan hon bekräfta att paret har hittat ett nytt drömboende för familjen. Bianca Ingrosso visade intresse för Malin Gramers lägenhet. Malin Gramer har under en tid varit på jakt efter ett nytt boende för henne och familjen. Tidigare har Malin berättat i sin podcast Mitt i livet som hon och kollegan Jessica Lasses driver, om hennes tankar när de försökte sälja sin lägenhet för ett tag sedan. Något som hen tidigare skrivit om. Vi har ju under våren haft lite visningar och Bianca Ingrosso var och kollade på lägenheten och jag fick panik. Tänk om hon köper den, säger Malin och förklarar att hon i början fick kalla fötter över att sälja lägenheten. Malin Gramers tankar om att flytta till hus. Malin har tidigare velat flytta till ett hus, något som hon också nämnde i sin podcast. Men nu har vi typ bestämt oss. Vi ska flytta och vi pratar om hus. Vi har kollat två hus och nu ligger lägenheten på Hemnet, sa hon. De lyckades sälja lägenheten på Östermalm och efter att ha sålt lägenheten i stan landade familjen i ett mellanboende, något som hon då bekräftade i ett meddelande till Hänt. Vi flyttar i början av februari. Men vi har inte köpt något hus än så vi får landa i något mellanboende, skrev Malin. Malin Gramer om nya drömboendet. Nu verkar det dock som om familjen har hittat ett nytt drömboende. För Hänt bekräftar Malin Gramer de glada nyheterna. Vi har hittat ett hus, flyttar in i september, skriver hon. Familjen väljer att bo kvar i tätorten Stockholm, men kommer inte längre bo kvar lika centralt som de tidigare gjort. Det ligger i Danderyd, bekräftar Malin för Hänt. I september flyttar alltså paret in med barnen i det nya huset och förhoppningsvis får vi se familjen Falk Gramer visa upp sitt nya drömhem.